veta vem ska jag få allsna hjälp. Jag kastar snart väven, jag håller råp till skärp. Med tröttjen och kolsterolin upp och rust har man en olust. Jag ringer en som vet. Hallå ja, jag är doktor Donner. Ja, det här är ljuset från smutscentresket i Norrnäs, eller i Närpes. Nej, inte Herpes, Närpes. Hörta lite, jag går där sessa ner nu så vi får tala svör. Hör du, Donner, det är inte något möjligt här för mig nu. Jag var ute och masserade där sonan för Gabrielas svajtleda. Och så sturade jag i knappulen och sövde jag och gruv i en hurja. Så det bara flajskade. Och där var nog som borrats upp både nektajan och monoskovarna. Och hela nöjstuten blev nersketade. Det tog nog så illt i polandskapen. Så det var nästan som när Ashan drog ut Osland. Men det var nog bara att speta luvskovet ner i annet. Och gäcka iväg till sjukhuset. Finns det någon doktor här, sa jag. Försint, sa de. Där var de nog så pluttiga. Det var nätt och jämt så de visade lägga min arm i fästland. Jag vet inte vad de gökade, men jag var nog lika tur fast jag var riktigt oberg. Oberg. Epävårig. Nog vet jag full doktoren talar svenska. Jag så som modersmål jag har. Jag gåtar full vänska. Om det ska vara till nå. Hur ett ser du, jag är riktigt uppställd. Ge mig nå våta pulver nu. Körtlan är uppsvälld. Donner, hörde du? Ja, sedan var det nog bara att måra. De brydde sig i sköning i nackstretan. Ut på en dörr bara och iväg med grenspelet. Jag trådade så det bara bläddrade hem till Norrnäs. Som vi brukar säga, som en smutsig linje i Krockarbacken. Och nu har jag dörrflängan. Ja, det är nästan som man går tarpjula. Och så har jag Östynjan och bråtan. Därför har jag högre knutet under hökan. Nå, Donner, böta inte mot. Fick du nå ylakil du nu? Förresten så har jag en alitlåton. Jag vet inte kvadan den har kommit. Alitlåten. Lähmaskus i bälti, som ni säger där i Helsingfors. Den har bökat in sig som en annan frusnul där vid dronarna. Källgan min har skådat på den. Det lär syns bara bakbenen som bajsar. Och då vill hon tjöjes, men jag tycker att det getas. Hon ville lägga på fatt, men jag sövlade på lite lampfåli i stället, ja. Farsin här i Rangården säger att det är slåsaren det. Alltså slåkaren. Smätten. Hallå? Hallå ja, Donner. Vad skulle man nu få ur inte ordentligt rock? Det är ju lika långt som rätt. Han var som min sockbock. Ja, nu har de allätt. Man var så uppgäst och de inte förstår nå. Tidet än i Helsingfors. Så fort som man säger nå. Så vill de skåda kors.